Välkomna! Idag ska vi prata om klientvirtualisering, eller VDI som det också kallas. Och vi har också blivit utlovade en demo på slutet av den här lilla sessionen där mina gäster här ska visa hur det fungerar. Med oss idag har vi Gabriel Yttermalm, affärsansvarig för klientvirtualisering på Atea. Vi har också med oss Johannes Malmberg, lösningsspecialist på Dell. Välkomna! Tack. Till att börja med, klientvirtualisering eller VDI, vad är det står för, Johannes? Virtual Desktop Infrastructure. Virtuell desk, skrivbords... Ja, men då är jag med. Klientvirtualisering på svenska. Klientvirtualisering. Är det samma sak, Gabriel? De två orden är exakt samma sak, ja. Och det är ju en del av det vi levererar egentligen när vi pratar om en VDI-lösning. Just det. På min telefon här så har jag en sån här fjärrskrivbordskoppling till mitt lilla kontor som ligger för övrigt här borta. Är det här precis samma sak fast i stor skala? Ja, för ett enklat sätt så kan vi se att för användaren så blir det en liknande upplevelse. Men kanske från IT-sida så handlar det också om att inte bara ge ett fjärrskrivbord utan också hantera applikationer och data på ett annat sätt än vi gör idag då, traditionellt när vi installerar det på traditionella PCs. Mm-mm. En annan utgångspunkt vi har haft lite grann är det här med BYOD. Jag förstår att det där hänger ihop på det, men BYOD, vad är det står för? BYOD står för Bring Your Own, och sen brukar man lägga till ett D bakom ibland eller ett PC bakom ibland och så vidare. Och det är ju för mig ett koncept som till exempel har slagit rätt så stort i USA. Då. Så ur IT-avdelningens perspektiv då, får du ett helsike med en jävla massa olika klienter som du måste hålla reda på. Är det så? Du har ju lyft in alla dina applikationer och ditt data och hanterar dem egentligen ifrån datacentret. Så okay. Du hanterar ju inte klienterna på samma sätt som du traditionellt har gjort. Samtidigt så måste du ha en funktion och du måste ju veta att om någonting går sönder på klienten, att användarna kan på bästa sätt fixa dem. Eller få en ersättningsklient eller liknande. Så det är tvärtom så att man slipper klientansvaret i viss mån? Ja, på ett sätt. Du ska ju fortfarande kunna leverera tillgängligheten in i ditt datacenter. Och den behöver ju så att säga IT stå för. Men vi behöver lägga betydligt mycket mindre fokus på klienten som sådan. Okej, okay, så där, då får vi liksom på köpet får vi valfrihet, användarna kan välja lite själva eller alternativ IT-avdelningen kan erbjuda det valfrihet. Du får mobilitet också förstås, Gabriel, jag antar att det är en viktig del av det hela. Det är det absolut. Du får en möjlighet att jobba varifrån som helst så länge du har tillräckligt nätverk eller så länge du har nätverk. Så det börjar ju för att du kan jobba hemifrån om du behöver vara hemma och vabba eller liknande. Det börjar för att du kan jobba på samma sätt när du är på din affärsresa som när du sitter inne på kontoret. Tillräckligt nätverk säger du. Krävs det mycket prestanda här för att det här ska fungera? Allt är beroende på vad är det vi ska visa. Är det väldigt tung grafik eller video så behövs det ju självklart en bra bandbredd. Men är det bara att komma åt och kunna läsa data eller få tillgång till grundläggande funktionalitet så räcker det egentligen med vilken internetuppkoppling som finns tillgänglig i dagsläget. Är det så? Alltså, även en riktigt hackig 3G-koppling någonstans i något fjärran land så funkar det? Absolut. Ja, spännande. Apropå fjärran land då, men jag står nu då, jag antar att det här fungerar även på en så att jag lånar en dator på någon flygplats eller någonting. Hur är det med säkerheten då? Säkerheten får du i form av att vi exekverar ju och har all data i vårat centrala datacenter. Den ligger ju aldrig ute på själva klienten. Vi visar ju bara så att säga en bild eller att vi visar upp den data du vill jobba med. Vilket gör att den är ju inkapslad och säker i sin egen lilla virtuella bubbla. Ja just det, så att det, förbindelsen är säkrad och därmed så även om jag tappar bort min device, min bärbara dator där, så är det inget som försvinner då, antar jag. Nej. Det är inget som kommer på villor och vägar. Exakt, du har ju ditt data i datacentret och du har ju tekniker som möjliggör att vi också kan ta bort den här klienten helt och hållet när den har kommit på villovägar. Det höjer ju ofta säkerheten när man externt utifrån kommer åt det som finns centralt. Så att vi har någon slags tvåfaktorsautentisering i form av ett sms eller en dosa eller ett smartkort eller liknande. Spännande. Men om jag nu är IT-ansvarig på ett företag och tänker att det här skulle jag vilja satsa på, hur går jag tillväga då?
Ja, om vi ser det till att börja med så behöver man ju förstå användningsområdena. Vad är det som IT-avdelningen vill lösa eller verksamheten? Och från våran sida så har vi ett antal färdiga paketeringar utifrån datacentret med de lösningarna där ända ut till en, till exempel en tunn klient eller någon annan form av enhet där vi kan lösa alla stegen på väldigt enkla sätt och göra det skalbart och någonting man kan växa i över tid. Johannes, är det här för alla typer av företag, alla typer av organisationer eller passar det bättre för vissa eller hur ser det ut? De lösningarna som finns idag, idag finns det lösningar också för de allra minsta företagen. Mm. Där vi till exempel kan använda Dells hårdvara som är skapad utefter just de beroendena som vi har för det här lilla företaget. Men det går också att växa i sin miljö. Mm. Så många utav våra större kunder idag har ju den här typen av centrala lösning och man kompletterar den med en VDI-lösning. Okej, okay. Det funkar att växa. Det funkar att växa, absolut. Men sen om det kommer en massa nya devices då, det är nya plattor, nya telefoner, nya, då måste man hålla på att installera nya. Hur funkar det då? Enheterna, beroendet vi har för att kunna ansluta in till den centrala miljön är ju att vi har en klient eller agent installerad på våran klient som vi sitter på för tillfället. Så när det kommer nya enheter 2015, 2016 så... Idag, eftersom att idag finns klienter till alla typer av enheter så kommer det att finnas klienter till den nya enheten också. Mm. Ja, spännande. Men det här skulle ni visa, eller hur? Ja, precis. Vi ska ta och göra en demo. Det jag bad Gabriel och Johannes att visa, det var ett litet scenario. Man tänker sig att man sitter på ett kontor, man jobbar med någonting, så behöver man gå iväg för att ta en buss eller för att sätta sin taxi och att man ska kunna fortsätta jobba då på sin telefon. Ja, så här har du alltså din, det här är då din kontorsdator och det är en vanlig bärbar Windows-dator. Ja, precis. Det här är en hybriddator med Windows 8 på den som gör att jag kan hantera den både som en platta och som en dator. Men jag har ju min session här uppe igång och ansluten till min centrala lösning som min arbetsgivare presenterar för mig. Så din session, det här fönstret här, det här är ditt skrivbord så att säga? Ja, precis. Exakt. Jag har min applikation och jag jobbar just nu med ett dokument för att kunna visa på exakt vad är möjligheter vi skapar oss. Jag ser med det. Vi har notepad öppet här. Precis, och exakt. Ja. Exakt. Och nu så stänger vi, av den här eller vi lägger ner den i väskan och så går vi ut till taxin. Precis. Och då skulle du kunna fortsätta sätta på samma sätt. Kommer på att vi glömde att göra klart det här dokumentet eller vi var tvungna att sticka iväg då. Så kan jag ta upp valfri enhet egentligen, en mobiltelefon av något slag. Just i det här fallet var en iPhone då. Jag kan ta över sessionen. Kommer att se, nu slog vi igen den där i och för sig, men jag får över sessionen till den här. Just det, jag ser att det är notepad där. Och jag får upp notepad och kan fortsätta att jobba. Skriva ut eller vad jag nu kan behöva tänka sig göra. Grymt. Tack ska ni ha, tack så mycket för idag. Tack.